Ett exempel, vi ska räkna volymen över en kropp som begränsas av en som är, ligger mellan en paraboloid som har bx kvadrat plus y kvadrat och ett plan. Så vi har alltså en paraboloid. Och sen begränsas den uppåt då av ett så att den här toppen här eller locket här den är då sker då vid höjden H. I XY-planet då så kommer den här projiceras ner och bli en cirkelskiva. Så den här paraboloiden, har en cirkulär symmetri. Den är rotationssymmetrisk kring z-axeln. Och vi har en rotationssymmetri kring z-axeln. Och därför så kan det vara lämpligt att det var lämpligt för cylindriska koordinater. Men först måste vi ställa upp en integral. Och då kan man ju notera att volymen för den här kroppen det är trippelintegralen över den här kroppen. Volymen. Då integrerar jag en funktion som är 1, konstant 1. Över den här kroppen. Och då ska vi se här då. Så vi ska använda oss av cylindriska koordinater. Och det är som vi såg i förra videon att det är x är lika med r cos theta. Y är lika med r sinus för theta. Och z är lika med z. Så det här är de cylindriska koordinaterna. Och så det här är vår avbindning T. Så T är ju R, täta och Z är R, cos täta, R, sin täta och Z. Det var TR. Då har vi om vi tar derivatan till den då. Matrisen är ju koordinatfunktionernas partialderivator. Så att så det första koordinatfunktionens partialderivator står i första raden och sen är det andra i andra raden och sen har vi då sista z, det här z, det täta z, det z och räknar vi ut det här så får vi matrisen cos täta minus r sin täta 0. Det här är då derivatmatrisen till vårat
cylindriska koordinatbyte. Och vi kan ju notera då att R, alltså en punkt i xy-planet eller xyz-rummet, den kan vi ges genom att ange avståndet från origo till xy, det ligger ju här i xy då. Så då använder vi alltså polära koordinater i xy-planet för de här två första koordinaterna. Och sen så då vi alltså använder avståndet från origo till den här punkten xy 0. Och sen har vi vinkeln täta. Och sen använder vi z-koordinaten för att komma till det är våran punkt. Så det var så vi konstruerar den här cylindriska koordinatbytet, och sen när vi deriverar det så får vi den här matrisen och determinanten för den här, det blir bara R då. Det är alltså vi utvecklar längs sista raden eller sista kolonnen, och så blir det den här ettan gånger determinanten för den här, det är ju R cos kvadrat plus R sin kvadrat som blir R, va? Och då blir våran volym här då. Så den här volymen, det är lika med K-stjärna. Och så har vi då R. Det är det täta. Det zäta. Och vad är K-stjärna då? Så K-stjärna, det är, har vi ett R, det är större än 0 och mindre än A. Och A är radien av den här blåa cirkeln här. Så det här är radien A. Och A är ju skärningen mellan den här ytan och Z lika med H. Så att kladdar här nere då, så får vi att så vi har B x kvadrat plus y kvadrat är lika med H. Och det här x kvadrat plus y kvadrat, det är ju R kvadrat. X kvadrat plus y kvadrat, det blir R kvadrat. Så att då får vi att R kvadrat är lika med H genom B. Och så att skärningslinjen, det är R är lika med roten ur H genom B. Och det är det här som är A då. Skärningslinjen här, produktion är i xy-planet, det ger en cirkel med radien A, så det här är alltså A. Så A är alltså, vi kan skriva att A kvadrat är lika med H genom B. Okej? Okay. Så då vet vi vad R är. R ligger mellan 0 och A. Och sen har vi täta. Ja, det är större än 0, mindre än 2 pi. Och sen har vi, sista är ju Z. Zeta, det är större än, zeta ligger ju ovanför den här paraboloiden. Och paraboloiden, det är ju B, x kvadrat plus y kvadrat. Och så kommer vi ihåg att det här är ju R kvadrat. Så det är större än B, R kvadrat. Och sen är det mindre än H. Så det var vårt K-stjärna här. Och då kan vi skriva det här då som integrerar sist med oss under på täta. Och sen har vi från 0 till A med avsnitt på R, och sen avsnitt på Z, så alltså är det B, R kvadrat och H. Vi måste börja räkna ut integralen med avsnitt på Z först, eftersom Z beror av R.
Och sen så står det då R, det Z, det R, det täta. Och då är det bara utföra integreringen då. Så vi har först R, Z, B, R kvadrat, H. Och det här blir ju R gånger H minus R gånger B gånger R kvadrat. Så det är RH minus R, BR3. Så det är alltså så integrerar vi om oss under på R och då får vi så sätter vi in A och 0 så får vi A kvadrat H genom 2 minus B A 4 genom 4 det täta. Och det här är konstant med oss på täta så när jag integrerar så får jag täta och så sätter jag in gränserna så får jag 2 pi. Så det är 2 pi A kvadrat H genom 2 minus B A 4 genom 4. Och då ska vi bara utnyttja att a kvadrat är h genom b. Och gör vi det så får vi att vi får pi h kvadrat genom 2b som svar. Så vi alltså utnyttjar de här grejerna. Sätter in alltså det här i istället för A och så får vi det här då. Så att i det här exemplet så ska vi integrera den här paraboloiden, räkna ut volymen för den och vi konstaterar att det blir en integral, trippelintegral. Vi har funktionen 1 och så har vi över den här kroppen då. Och eftersom området är cirkulär symmetriskt, alltså den är symmetrisk kring z-axeln, rotationssymmetrisk kring där, så lönar det sig att ha någon slags polära koordinater. Så att det är polära koordinater i xy-planet eller xy-led och sen har man z får vara den tredje koordinaten då. Så det är polärt i xy och så lägger man till en z. Så det är det som är cylindriska koordinater. Och det koordinatbytet ger oss en derivatmatris vars determinant är r. Och då kan vi uttrycka våran kropp k på ett ganska enkelt sätt och så utföra räkningarna. Och så får vi fram den här formen. Att volymen ges som vi har per av en paraboloid som ges av b gånger x kvadrat plus y kvadrat och höjden h så får vi en kropp som har volymen pi h kvadrat genom 2b.